far soft. Jag vet, alltså. Gud, har du en ny mobil? Ja, alltså jag bytte den igår. Ja, men gud, den där X3000 kan vi ju inte ha. Ja, men precis, alltså. Så efter. Va? Alltså kolla, jag har nya X4000. Jaha. Jag känner på det. Ja. Fan, det är så mycket bättre. Men den var ju fin om man... Nej. Den är fan, nej. Jag minns min första mobil. Jag gick i femman och fick en liten pryl med knappar. Man kunde ringa, smsa och ha väckarklocka. Jag pintade den i olika färger med nagellack och var nöjd i sådär 4 år tills jag fick min smartphone. Den har varit min älskling i lite mer än 1 år och den funkar fint. Dock verkar folket omkring mig vara fixerade vid det senaste. Även om mobilen de har är felfri. Alla är galna i kampen om att ha det nyaste. Men det är nästintill omöjligt eftersom uppföljaren redan är på gång.